väg till ICA Kvantum nu, ska jag hämta ut ett paket från Best Secret. Häng med. Nu har jag hämtat ut paketet här från bestsecret.com. Jajamän, nu ska vi gå och hämta bilen som jag haft inne på service. Nu ska vi åka hem och ska vi öppna upp de här bad boysarna. Gött, se till att ni prenumererar, delar och tummar upp videon för att algoritmen ska gå. Tack så jättemycket, ha det gött så länge! Varmt välkomna till en unboxing-video av en Best Secret-produkt. Det är inte bara en egentligen. Två stycken här i. For members only. Här. For members only. Det är premium och luxury brands för billigare priser. Jag rekommenderar verkligen hemsidan. Jag kan säkert lägga in en bild på vad det kostade. Ska vi se. Får ni se vad jag har beställt. Jag har beställt två skor. Men på hemsidan så finns även kläder, det finns accessoarer, det finns även till och med typ kuddar, lite inredning och lite grejer. Tråkig låda den gav mig. Ja. Första paret. Kolla här. Ganska tjusiga. Kolla in de här. Märket kommer jag fan inte ihåg vad det heter nu. Daniel, så kan jag inte uttala det. Daniel Hater eller någon sån där. Ja, jäklar, kolla här. Ställer ulliga. Det är meningen att jag ska ha dem här till vintern sen. Ja, det, alltså det är vår egentligen. Och jag har köpt mig vinterskor. Men kolla in hur jävla tjusiga de här är. Och de här var alltså typ på 60% rea eller sån där. Så att det var jäkla kampanj alltså. Och det är lite mer alltså finskostuk i dem. Fast i en hög känga. Riktigt trevlig faktiskt. Och så var det dragkedja, det visste jag inte. Men det ska vara första gången jag köper med dragkedja då. För smidigheten då kanske. Slipper man knyta och ha sig. Ja, jag såg dem och så tänkte jag liksom, fan, såna där skor måste jag fan, de måste jag fan nästan ha. För jag äger liksom inga, jag har inte ägt några skor med sån här i. Och speciellt inte sån här finsko. Alltså den ser ju riktigt, det är liksom, ni ser ju, riktigt snygg. Det var första skorna då. Men som sagt, riktigt tjusiga. Jag tror jag köpte de här, de skulle gå på typ 1000 spänn egentligen. Jag fick dem för... Ja, som sagt, 60% off. Jag kan inte det i huvudet. Jag får slänga in en bild. Sen nästa sko då. Ett LSE. Det är alltså, det är ett gammalt märke. Det var ju populärt när jag var kid, tror jag. Ja. Vänta. Kolla här. Riktigt snygg, eller? Tjusig doja, eller? Jäklar! Riktigt snygg. Fan, nästan så här. Smutsig. LSE. Ja, men som sagt, det är en jävligt snygg sko, alltså. Ni ser ju. Riktigt snygg, så jag ser botten ut. Ska vi testa? Ska vi testa skorna också? Ska vi se. Vad tycker ni då? Kommentera nedanför vad ni tycker. Riktigt snygga. Jag har testat de här. Ljudet här, nu kommer det eka lite. Men jävligt snygga alltså. Vad tycker ni? Speciellt om man är helt svart alltså, som jag är. De passar ju riktigt snyggt. Jag vet inte, det är första gången jag använder såna här... Alltså, för det här kommer ju bli en vardagssko för mig, men den ser ju mer ut som en kalassko, alltså. Kolla här.
Ja, jag tyckte den såg jävligt bra ut, men jag kan ha fel. Ni kanske tycker helt annat som mig. Jag kanske har en helt annan smak som ni har, som inte ni har. Ja, nästa sko. Jag ska fan ge båda skorna det. Att båda skorna var lätta att gå i liksom. Jag behöver inte knyta och hålla på och jävla sig. Utan båda var jävligt lätta att dra, liksom bara stoppa ner foten liksom. Jag ska ge de här skorna. De var jäkligt skön, alltså de var mycket skönare att gå i liksom, men det är också den liksom är, den är lite mer formad inuti. Den här skon är ju helt platt som ni ser. Medan den har ju lite mer form och även i sig. Sulan är liksom lite mer formad inuti. Den är liksom, den går liksom ner här bak vid tårna. Då går skon lite mer ner, lite mer formad sula. Den här är ju platt liksom. Men de är ändå liksom, det är inget konstigt med de här än andra skor liksom. Kickflip kan man göra med de här. Sparka ner dem. Ja, snyggt va? Nej, det ska man inte göra. Nej, jävligt bra, jävligt snygga. Vad tycker ni? Blir det en tummer upp eller? Blir det en tummer upp? De här var ju nästan snyggare. Och så, de här var ju nästan snyggast. Men de här var ju också snygga på ett helt annat sätt. Ja, och hur tycker ni? Oj, jävlar.